Hej allihop och välkomna tillbaka till ännu en ny video på min kanal igen. Ja, jag ska titta på ett YouTube-program nu. Ja, det handlar om i simhallen i Växjö, den blåa rutschkanen. Ja, den får ni se nu. Ja, så är det. Om ni vill se på den, jag kommer lägga i beskrivningen i länken så ni får se den sen. Ja, men jag ska berätta vad som hände lite i alla fall. Ja, kör vi. Oj, den går ganska fort så att ni vet det. Ja. Om ni är intresserade av att veta så kan ni gå in på länken sen i beskrivningen och får ni se själva. Oj. Så oj. Ganska, det gick jättesnabbt, jag lovar. Ja, så är det. Så är det. Ja. Alltså, det går Växjö simmar ju äventyrsbadet där. Om ni har varit där. Där åker man rutschkana och det finns en röd och en blå. Jag är lite intresserad av att åka den blåa, för jag ska dit imorgon med mina kompisar Mohammed och Albin. Ja. Men vi får se. Ja, det var allt för den här videon. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera. Jag kommer lägga upp den i beskrivningen så att ni inte missar den. Så kan ni se den. Ja, hej då!